Hej och tack! En back! Det är inte vad du har varit, tjenat. Vill du hellre göra efter? Hej. Tackar på hon nyss inflyttning med specialplan alltså. Hur speciellt som helst, eller? Väldigt speciellt var det. Det var bajsbrunt hela planen. Fick du dem av? Ja, fan. Du är en bisse. Crabsticks. Crabsticks? Ja. Bisse kille? Kan man säga. I alla fall idag. Har du ätit? Du kunde äta. Lite crabsticks blev. Men är du sån som liksom börjar bli dålig i magen eller så? Nej, tvärtom. Det blir bra i magen av det. Jag får en crabstick så bra mat. En snabb mat som lägger sig som en hinna i magen. På ett fint sätt. Och ja, det finns inte så mycket att säga. Nej. Kan man ju säga. Inga vilda danser på scen eller? Nej, jag tror inte. Man vill ju, men det vill inte. Men hur gör du? Sitter ner eller står med krycka? Det får bli mycket sittande för det är så färskt opererat här. Så varje gång jag står upp så pulserar det. Kroppsvätskan är i foten som dunkar i ron, så att det blir någon form av sittande variant. Men är det så här, svänger man loss med överkroppen då eller? Eller sitter man helt kort? Man varierar sig lite grann. Du har redan gjort det en gång idag. Ja, visst. Precis. Det var bra. Första gången. Ja, jag är inte riktigt nöjd med liksom. Det var en väldigt liten ram inom vilken man kunde jobba hela tiden. Så att jag vet inte hur man ska ta det här vidare egentligen. Och hur tog publiken det? Jag vet inte. De såg det som en spännande grej i några minuter, men sen var det väl inte kul längre. Sen gick det? Nej. Okej. Okay. Ja, vi får väl önska dig lycka till. Jag tycker det är fantastiskt strångt ändå att du gör. Du liksom tar tjuren i hornen. Nej, men det här är ingenting. Det är bara lite gipsben. Alltså, några autografer. Har du fått några riktiga? Ja, jag har fått Simone från MTV. Har vi här. Jo, med det blåa håret. Har de blått hår? Men så när det kommer till hår. Var hon där nere eller? Nej, hon var i Stockholm. Ja. Sen har jag inte fått med mig. Jo, min brorsa var här. Sen är det en polare som har en liten penis. Okej, vi hörs här att jag skriver den sen också. Absolut. Ja. Okej, lycka till. Tack för det. Hej. Hej. Det var snälla syster Sara Karlfors som för lite stund sedan träffade stackars Boomer-foten. Den fot han om en kvart ungefär ska spela direkt på den stora scenen som heter Hawaii. Mm.